Lotfi Ayed, själv utslagen, men nu sitter han här som supporter. Första ronden var hemsk. Jag hängde inte med alls. Han var otroligt snabb. Jag visste inte vad jag skulle göra. Jag blev helt chockad för jag var efter en halv meter hela tiden. När jag känner att jag ligger efter då kan jag prata med han i ronden. Prata lugnt. Han säger, kan du prata med mig lugnt och försiktigt. Nu går du bara in och så gör du det. Det känns skönt. Det är ingen vatten över huvudet och nu jävla går du ut och gör det och såna här grejer. Utan går du ut och visar att du kan. Han pratar lugnt med mig. Alltså, hans ögon visar annorlunda. Det kan jag tala om. Jag såg på hans ögon vad han menade. Du måste ut och verkligen ge allt. Jag började slå nerifrån och upp. Så när jag började uppifrån då hängde jag inte med. Då var han för snabb. Så jag började nerifrån och så slog jag upp då. Jag visar väldigt mycket att jag vill vinna. Och att jag verkligen vill kämpa, att jag kämpar va. Så går det inte det tekniska, då försöker jag med något annat. Jag är inte som kanske de andra boxarna, att jag har ett mönster. Jag har flera. Berätta idag hur du visar att du ville vinna. Jag låg på honom precis hela tiden. Så han inte framåt, skulle... framåt hela tiden. Det var en chansning va? Det var det enda jag kunde göra kände jag. För han var ju snabb, då måste jag ju visa att... måste jag ligga på han. Så efter andra ronden då förstod mongolerna att den här killen från Sverige, han vill putsingen vinna. Ja, han är tuffare. Väntan under domslutet. Hur tänkte du då? Kände du att du hade vunnit då? Nej, då tror jag var kört. Det var så lång tid. Jag har varit med om det flera gånger. Va? När det tagit lång tid, då brukar alltid svenskarna falla bort. The winner is on point 3-2 in the red corner. Ja, det är helt riktigt faktiskt. Se Andersson, min numera min svåger. Boxningen har fört oss samman. Och vi såg honom i en av första gångerna han var på nybörjarträningen. Hur gammal var han då? 16 år. Vad såg du hos honom? Allt. Vad ser du hos honom idag? Allt. Den här semifinalmatchen? Ja, jag tycker när jag hörde radioreferatet då tycker jag att det lät väldigt knappt. Men jag, som jag ser så tyckte jag att han vann utan vidare. Där. När du såg tv-bilderna så var det mer övertygad? Ja, det var. Han var ju inte själv särskilt övertygad efteråt. Han sa att det var inte bra, sa han. Och jag trodde jag hade förlorat. Ja. Nej, han är självkritisk gjort. Det är han. Ja. Han är aldrig nöjd och det ska man nog inte vara heller. Men när du såg honom på den här nybörjarträningen en gång i tiden, då kunde du väl inte din vildaste fantasi tänka dig något sånt här? Nej, inte från början sådär, men jag såg liksom vilken kille att röra sig. Han stod och jabbade med högen, så slog han två vänster istället. För han går, det är den högen han ska jabba med. Han jabbar med vänster. Då gick jag fram och sa att han, du ska inte göra sådär, du ska jabba med högen. Sen kommer vänster mitt slag.
Mm. Han slår som en häst. Han gör det. Han har fin träff. Väldigt hårt slår han. Mm. Han slår lite för mycket svingar nu tycker jag. Det är för mycket missar och det är helt rakaste vägen ska man slå. Det är... Du är inte riktigt nöjd trots den här finalplatsen? Nej, inte med hans boxning. Han kan mycket bättre. Han kan det. Det kommer att visa sig. Nu är jag helt lugn faktiskt för George. Det låter bra. Hur sändningen tidigare idag? Jag tycker det var så rättvist kunde bli. Han var bättre helt enkelt. Var det svårt att komma åt honom? Ja, väldigt långa armar. Jag försökte att rulla in på honom, men han hängde på hela tiden. Du fick tidigt en känsla av att den här killen blir väldigt svårt att göra någonting åt. Ja, det känner jag på en gång. Han var väldigt snabb, explosiv. Han var till närheten. Du är lite blå under ögat, har du fått det idag? Ja. Ett blått öga tycker George säkert är en låg pris för en silvermedalj. En medalj som man inte riktigt vet vad den är värd. Han hoppas förstås att silver ska ge honom bättre ekonomiska möjligheter att satsa på boxningen. Jag har kämpat. Så mycket som jag har kämpat så känner ingen svensk med. Tid efter sitt livs roligaste förlust. Sovjet. George Kramnes roligaste förlust och han tog ju den väldigt fint. Silver alltså, det blev 4 svenska silvermedaljer i detta OS. Det är färdigtävlat för svensk del, för den sista tävlingsdagen har vi ingen svensk med. Tid efter sitt livs roligaste förlust. Sovjet dominerar OS. Han slog ut en 5-6 stycken med rent ett kroppslag bara i solarplexus. Tredje ronden nu. Och varsågod och berätta vad du ser och vad du tycker. George garderar sig väldigt fint i den här matchen tycker jag. Det har han inte gjort hittills. Jag tycker han var väldigt cool här och kylig. Och bestämde han nu. Han har tagit över från första ronden. Då var det lite mera mongolen som. Men det är George som för matchen nu. Han tvingar mongolen till att hålla mera när de kommer i närkamp. Det är de slagen träffar inte som mongolen slår. Där. Oj, de där tar fint. Det är skillnad på slagen. Man hör tydligt när jag slår, då är det smackar ordentligt. Man ska jabba mera med högen i alla fall. Mycket mer. Det är hans raka slag som är. Det är hans styrka. Det slås för mycket. Nu syns det. Hon håller det, mongol. Han är trött. Jag känner att det bara på färde. Oj, det är mycket fina slag. Han är duktig på fötterna, mongolen, ja. Men annars så är han... Nu har musten gått ur honom, tycker jag. Nu kommer publiken. Det är fint. Det var många svenskar. Ja. Som där ska han inte slå svingar. Han ska slå raka slag där. Då träffar. Krokar, det är kontingslag mer. Det anfaller man inte med. Har Kramny hela tiden haft den här tekniken gratis så att säga? Ja, känslan i boxningen. Han har den i kroppen liksom. Han är otrolig på att känna motståndarna så här. Han kan växla tempo utan att de märker det nästan. Han sparrar också, det är så skönt att se honom. Han har en mycket fin avståndsbedömning även om han missar det där. Ja då. Både när det gäller att vika undan förslag och att ge slag själv. Ja. Det är stor skillnad på den här matchen och det vill säga första matchen. Då var jag arg när jag satt framför TV. Då var du inte nöjd med det? Nej, jag tyckte han boxade med huvudet under armen. Men jag förstår han, för han har så svårt att
koppla av före matchen när man börjar en turnering. Man kan inte sova på veckor. Ja, vi har förstått att det här är en intensiv kille också vid sidan av ringen. Oh ja. Det är en underbar fin kille. Han har blivit en underbar fin kille på de här åren som vi har känt honom. Och det är vi många i klubben som har sett till att han har kommit på rätt väg. Han hade ju problem i början i Sverige. Ja, han var ju mobbad rätt så kraftigt för sin hudfärg. Och det är klart att det är inte lätt för en. Det är fint. Här var du ganska säker alltså? Ja, det var jag. Domarna jag ser, var mer osäkra. När jag ser bilderna så. Du är mer förvånad över att det inte blir 4-1 eller 5-0? Nej, 5-0 ska det vara utan vidare. Det är så pass tycker jag att det var. Och då har du inte allt för färgade ögon tror du? Nej, jag tycker inte det. Nej. George Kramne i OS-final. Ja. Och det är ju något alldeles fantastiskt. Ja, det är... Oj. Kan du sova på nätterna fram till den där finalen? Ja, jag är tveksam. Åh, titta. Underbart. Jag tror jag väckte halva gatan i natt. Fast vi bor i radhus. Lillan och jag, vi gav på skrek och grät om vartannat där. Det här är en underbar känsla för dig. För du har hjälpt honom också vid sidan av ringen ganska mycket. Hjälpt honom civilt att komma på ja, det har jag väl gjort lite grann. Det tycker jag. Han är ju som en son i vår familj. Jära. Och nu har han fått självförtroende och nu är det ingen som mobbar honom längre. Nej, det gör de inte. Nu ser de upp till George. Nu kan han gå var som helst utan att de stöter på honom. Och nu behöver han inte bråka längre? Han behöver inte göra någonting mer än boxas. Ja, just det. Och som det man kan bäst av allt. Ja. Och du tror alltså, inte bara med hjärtat utan också med hjärnan, att det här kan bli guld till och med? Det tror jag. Mm. Jag tror inte att det blir 3 ronder. Och då kommer du att gråta ordentligt och ha tårar i ögonen nu? Ja, det kommer jag ha länge. Det är så mycket bakom det här så att det... Vill du berätta någonting, någon speciell händelse? Om George och dig och ert samarbete. Jag vet att du till exempel lärde honom att läsa vid något tillfälle. Ja, det var. Jag tror nog att jag fick honom att köpa sin första bok. Mm. Vi var på hos en sjukgymnast i Västerås, jag och George. Medan vi satt i väntrummet där så såg jag en bok som låg där som hette Barn skriver till Gud. Jag tänkte att det var kul. Så tog jag den och så läste jag. Högt för George då, och vi skrattade så otroligt om den boken. Det var en världsfin och bilder och sådär. Så när vi gick därifrån sen, det var en lördag, då skulle vi gå ner på, då gick vi in på Sigma på bokhandeln och så. Jag sa till George, nu ska jag köpa den boken. Det ska jag med, sa George. Och så köpte vi varsin bok. Och det kan vara den första bok han har läst? Jag vet inte, det är nog möjligt att det är den första han har läst. Han tycker inte om att läsa böcker. Nej. Men då lånade jag honom Muhammad Ali. Den boken. Och det tog väl ett tag att plöja, men han plöjde igenom i alla fall. Mm. Du har sett stora förändringar hos George under åren. Oj, oj, oj. Det går inte att beskriva riktigt. Han var en rädd liten pojke när han kom till rapid. Och sådär helt på hugget sådär. Och var det någon som sa något? Det var bara, ja visst, det är bara komma liksom. Mm. Så vi har väl haft våra... Jag försökte hetsa han lite grann och lära honom att man kan inte hetsa upp sig för små saker. Så det var en kille i bastun en gång som bjöd på apelsin. Så fick jag halva, det var klart. Vill du ha gjort så? Ja, så. Ja, jag trodde bara du käkar bananer, så. Så garvade han då liksom. Så man får ha sån där liten, här får vara lite tuff stil och han tycker det är kul. Jag läste det någonstans också, att de sprang och kallade honom svartskalle och då blev han arg. Och då sa du till honom att det ska du inte bli arg för, du är ju svartskalle. Ja, han är ju svartskalle. Och jag är ljushuvud. Och du är renhårig. Ja, det är alldeles riktigt. Ja, jag tar inte illa upp. Jag gjorde också det en gång i tiden när jag sa det att jag kammar noll. Ja. Nej, men George sa också, det var en kille där i som frågade, eller George ropade till mig en gång. Du, brors, eller jag ropar, brorsan, kan jag få låna schampo av dig? Ja, visst, har gjort. Så var det en liten kille som var med en kompis, eller sin brors, eller ja, han var morbror till honom. Så sa han så här, då brorsan, är ni bröder, sa han till George. Ja, visst, har gjort. Kjelle, visst är vi bröder?
Ja visst, ja. Ja men du är ju svart och han är ljus. Ja men så säger jag, han är född på natten så. Och jag är född på dagen. Så var det bra. Och det har jag gjort lärt sig, jag kan säga det ibland. Så. Det är rätt så kul. Du, när det gäller George och hans boxning, om vi ska gå tillbaka till det igen. Han har ju bytt tränare och någon har sagt att han kanske har bytt stil lite för dramatiskt. Jag vet att Stefan Sjöstrand satt här och så sa han att George ska boxa på kontring. Precis. Han ska inte gå fram som... Det sa som... en boxare och det är helt sant faktiskt. Oh. Boxning går ut på att träffa själv utan själv beträffad. Mm. Så du är lite kritisk, något kritisk? Jag vill inte att man ska slåss i onöda. Nej. Han har gått på några snytingar. Mm. Hade de slagit hårdare så kanske han inte var det här. Ju. Nej. Jag menar, man behöver inte göra... Om du och jag boxas och jag slår in ett slag på dig, då har jag träffat dig en gång. Mm. Slår jag fem slag så kanske du slår in fyra på mig. Mm. Då leder jag i alla fall med. Då har jag fått en träff med i alla fall, men jag har fått fyra själv. Så tänker jag boxning och så lär jag ut boxning. Det enkla, liksom slå med en hand, skydda med en andra. Mm. Slå, gå undan, kontra. Det tycker jag är boxning. Det är som Ingmar Johansson boxade sen. Precis, han var genial tycker jag. Det var min stora idol. Jag tycker han var suverän. Mm. Han slarvade lite när han blev världsmästare sen. Det blev för mycket dans kanske. Kanske det, ja. Så, men han tycker jag var ett föredöme för våra boxnings. Du håller alltså på den gamla sentensen, det som säger the noble art of self-defense. Ja, det gör jag. Och så ska Kramle boxas? Ja, det ska. Det är då han är bäst. Mm. Då kommer han att se ut som han har gjort alltid också. Han ser väldigt omärkt ut. Ja, men lite har nog fått ta emot också. Fått ta emot kanske. Ja. Men han ska inte vara för offensiv och det säger både du och Stefan Sjöström. Ja, det... Då är han... Såg du Sylov nu i den andra semifinalen? Ja, jag tittar på honom hemma innan jag åkte. Inte allt för imponerad? Nej, han står kvar och tar emot slag då. Jag tror att George ska gå in mycket på kroppen. Jag tror att han inte står då. Tror du att George nu kan koppla av då inför den här finalen? Om han är nervös och uppe i varv i vanliga fall, hur ska det inte vara nu? Nej, George han är en turneringsboxare. Han blir bättre för varje match. Det låter väldigt lovande. Ja, jag tror till 100 på George. Ja, det gör vi också. Vi håller tummarna i varje fall. Ja. Tror och hoppas på George Kramle. Kjell Fredriksson, mannen som upptäckte honom, hans tränare i Västerås en gång i tiden, har gästats oss. Och ni skymtar ni svenska flaggan i bild, George Kramle, som är svensk fast han kom till Sverige när han var någonstans mellan 5 och 6 år. Han har bott i Stockholm mest, Hudiksvall lite grann och ett tag i Västerås. Nu är han tillbaka i Stockholm sedan flera år och boxar för Söderklubben IF Linnea. Som har 63 svenska mästerskap och Europamästerskap genom Curry Krieger, men aldrig fått en olympisk medalj förrän nu. Motståndaren är inte vem som helst. En av östtyskarnas skickliga boxare, Andreas Sylov. Och han är en mycket lång kille på 176-177 centimeter. Och vi vet att Kramle inte gillar långa killar. Men han med 2 i följd och vunnit över dem. Engelsmannen Kane och mongolen med 3-2 i semi. Nu ska vi se hur han ska hantera den här östtysken med det bruna huvudskyddet och hans långa vänster. Sylov har vunnit över en av klassens favoriter, CO Sovjetunionen, i en jämn match 3-2. Och Sylov var med här på förolympiska i förfjol. Då var han i final mot den här nämnde CO från Sovjet och då vann Sovjeten just med 3-2. Nu fick han revansch alltså åt Sylov här till vänster, den långa. Och här gäller det för Kramle att kunna hitta på någonting och komma åt Sylov som är alltså svåråtkomlig.
Sverige har aldrig vunnit en guldmedalj i boxning. Silver har vi fått förut 4 gånger. Första gången redan 1928 i Tungvik genom Nisse Ram ur Djurgårdaren. Det är en lång vänster han petar ut. Det är 2 europeiska poängdomare med. Italien och Grekland. 50 sekunder kvar av den första ronden. Och George har svårt. Han är mycket fundersam. Vänsterkroken går inte hem, han når inte riktigt fram med den. Och han måste lura östtysken på något sätt. Så han får utrymme för sina rappa och kvicka slag. Han kan ju komma åt om han kan lura tysken på något sätt och plötsligt sätta in en slagserie. För det är ju sånt han kan, George Kramle. Slag hela tiden. Och Kramle håller sig på avstånd. Gjorde det hela tiden, men det får han inte fortsätta med. Han ska alltså backa och försöka dansa runt och komma runt de här långa raka slagen och in på halvdistans. Han ska inte ha riktig närkamp heller, utan halvdistans. Där trivs Kramle. Där får han utrymme för sina snabba slagväxlingar. Andra ronden. Referin är polack. Ja, det är synd. Det går inte att få fram den där vänsterkroken. Men han får nästan vara beredd att ta emot en lång rak för att komma in. Där ska han inte stå. Kramles tandskydd. Och då är det 1 minut 14 sekunder kvar av andra ronden.
Nej, det där går inte bra. Den skolad östtysk som har det mästare 3 år hemma i det där. Där skulle han varit lite kvickare. Ja, långa vänstern går in och där får han inte stå helt enkelt. Där. Ja, östtysken fick in många 3-4 raka vänster och en rak höger i slutet av ronden. Några av östblocksboxarna är marionetter, ungefär som koreanerna som lyder blint i det tåta ledarna rycker. Men den här östtysken alltså är, som ni ser, en boxar som kan det mesta och som kan variera sin boxning och uppenbarligen tänka själv. Det har koreanerna svårt med. Koreanska tränare i de flesta idrotter vill nivellera alla idrottsmän. Alla boxar lika. Alla fingerfria har samma stil och taktik. Nu ska vi se om George Klammes stil och taktik kan räcka till en seger. Då måste han köra hårt och ha lite tur med i den sista ronden. Det är hela tiden vilka besvär han har med den här långa vänstern och ibland följer han upp Sylov också med sin långa höger. Tänk att han inte ska träffa med vänstern. Där då. En kort höger. Ja. Hela tiden åker den där vänstern ut. Irriterar Kramne som en surrande humla i den där höga handsken runt huvudet på honom hela tiden. Ja, nu är det faktiskt bara en minut kvar av matchen. Kom igen nu, George. Tiden går. Det måste du veta om att det är cirka 40 sekunder kvar bara. Thank you.
Ja, det blev ingen stor match. Det blev ingen stor match. Men spännande var det väl. George Kramne. Och sekonderna. Leif Karlsson och Ulf Karlsson. Andreas Sylov. Trea på VM senast. En lång rak höger som träffar. Och här i alla fall en sekvens där Kramne får in ett par tre krokar. Det var alltså finalen i lättvikt 60 kilo. Den tredje finalen. Därmed avverkad. Här överlämnas nu papperna till ladies and gentlemen, the winner is on points 5-0 in the blue corner. 5-0 till tysken Andreas Sylov. I 방송기는 청코너 독일 민주 공화국 대표 안드레아스 쥐엘로 선수가 판정 승리했습니다. Och det var ju, om inte solklart, så klart när man ju två ronder. Och vi har en ny silvermedaljör i svensk boxning, silver och brons. Precis som i Amsterdam 1928, Nisseram silver, Gunnar Berggren brons. I Los Angeles 1932, Ture Ahlqvist från Borås. Silver och Allan Karlsson över Brobrons. Och så var det 1952 i Helsingfors, Ingmar Johansson silver, i Kulin brons. Framme på pallen om en liten stund. Och sist det begav sig var alltså 1952 när Ingmar Johansson tog silver, men honom fick vi aldrig se på pallen. Du minns väl det här hur han blev diskad mot amerikanen Ed Saunders, och han ansåg att det ansågs då av en jury att han inte ville boxa, att han inte gjorde sitt bästa. Han blev distrad och han skulle inte ha någon silvermedalj. Det var förfärligt resan om detta. Och det tog många år. Det var ett par Göteborgsjournalister med Ben Ekström i spetsen, med hade förankringar i det internationella boxningsförbundet. Och efter många år
så fick i alla fall Ingemar Johansson den medalj han skulle ha. Han var ju i final. Stig Sjölin fick då brons. Han förlorade i semi mot Floyd Patterson. De var diskmedia också förresten. Men det var för fasthållning om jag inte minns fel. Floyd Patterson var mellanviktare på den tiden som ung grabb. Andreas Zylow, DDR, som har vunnit finalen med 60-57. Det är George Strand. 60-57 ska jag säga hos fyra domare. Den japanska domaren har haft 60-55. Vilket är lika med en förkrossande poängsteg. För ett otränat öga kan ju många boxningsmatcher se väldigt jämn ut. Men om den ene är lite bättre i den ena ronden och fortsätter med det att vara lite bättre i den andra och även lite bättre i den tredje, då blir det där totalt en klar seger. Det där är första guld. Men totalt är de uppe i 34 om de inte har hunnit ta någon mer guld med allt som inte har vi om. George Kramne, IF Linnea, Sankt Borgsgatan, Stockholm och Sverige. Men verkligen Linnea, Sveriges bästa boxningsklubb, en medalj i ett sånt här stort mästerskap. Andra storklubb har ju haft det. Ingemar Johansson, Lebergs liv. Och så har vi Nisseram Djurgården. Och Gurra Berggren, Hammarby. Så nu tror jag att alla storklubbar har en medalj. Svenska storklubbar. Nej, inte Örnen som var en stor klubb i många år. Det är alltså bronsmedaljören som fick stryk av Kramne, Mongoliet och Harry Ellis som förlorade till Zylow 5-0 i en match. Där Zylow hade väldiga besvär med att hålla amerikanen ifrån sig med sina långa raka slag. Ellis var på honom hela tiden och fick in flera krokar och träffar det som alltså Kramne inte lyckades med. Nu vann Zylow även över amerikanen med 5-0. Men där var det mycket knappare, cirka 59-58 hos domarna. Nu ska vi få lyssna till nationalhymnen DDR. Den har ni hört. Den som har tittat på TV hela tiden har väl hört den då 34 gånger nu. Där fick vi alltså en svensk boxare på pallen. Och det var 16 år sedan. Då var Hasse Tomsten, bergsprängare från Göteborg, som var bronsmedaljör i München i tungviktsboxning 1972.
vi ska få se en kille till på pallen. Lite senare. Ja, lite senare. Det är inte förrän imorgon.